En dag som denna, för snart 2 år sedan, mördades Lars Vilks och 2 polismän som hade i uppgift att skydda hans liv här på E4-an. Tagning 1. Här är den position jag sitter nu, där skulle en mördare mycket väl kunna satsa. Inte bara skulle kunna ha gjort det, utan bevisen indikerar att han faktiskt satt här. De kom körande med en Range Rover Sentinel sydgående, hög fart. Och bakom mig på vägbanken låg en krypskytt med ett Bushmaster BA-50-gevär. Ett repetegevär med lång pipa. Och det var laddat med en Raufoss-kula, en exploderande kula. Som gick in genom bakfönstret i den här SUV:n. Det skottsäkra glaset, det sitter mellan bagageutrymmet och passagerarna i en Sentinel, liksom i alla skottsäkra bilar av den typen. För att inte behöva skottsäkra hela bagageutrymmet. Så kulan gick in där, exploderade. Explosionen slog ut hjulhusen mot bakhjulen, så bägge bakhjulen blev förstörda. Och slog högst sannolikt också ut bensintanken, så det började läcka ut bensin. Eftersom föraren körde över 200 km i timmen, så när han skulle gå in i svängen där förlorade han kontrollen och bilen började sladda. Så det var vad som hände enligt min analys, som baseras på ljudfilen som polisen själva har tillhandahållit och som spelades in 1 km på det hållet. Och på en analys av geografin här som jag har gjort. Det har blivit klart att det här huset här uppe används av brandkåren i Markaryd. Och det förklarar ju en del av konstigheterna i huset. Det stod ju helt klart redan för ett år sedan att det inte har skjutits från det här huset. Utan att det har samband med brandkåren. Det finns många som har kommenterat på sociala medier som påstår att det här är nonsens. Men de personer som verkligen vet vad det handlar om, de skriver inte offentligt. De kan inte göra det därför att deras säkerhet, de är säker, de, vad heter det på svenska? Säkerhetsklassade. De har security classing på engelska. Och de kan ju inte avslöja att de kan detta. För att då skulle de direkt bli targets för enemy assassination attempts. Ursäkt att jag går över till engelska, men ibland vet jag inte vad saker heter på svenska. Så de som verkligen vet det här, de har bara skrivit till mig privat. Och det är inte enstaka personer, utan det är många som har sagt att det är exakt klockrent. Så skulle man ha gjort det vapnet, den kulan, den positionen, den skottriktningen. Jag tänkte ge en liten resumé. Jag har ju analyserat den ljudfil som kom från polisen. Och i huvudsak har jag lagt ut det på engelska på YouTube. Och för att summera lite och göra det lite snabbare så ska jag visa här vad jag har tittat på. För det första så har jag tittat på geometrin. Och då har jag kommit fram till genom en analys av ljudfilens innehåll att det man hör, de 2 smällarna, är först kulan som träffar bilen och sen skottljudet. Det betyder att skytten har stått längre bort från mikrofonen än vad bilen var när den träffades. Och då finns det 2 geometriska lösningar på det problemet. Det ena är att skytten är till höger om bilen och det andra är att skytten är till vänster om bilen. Och fallet att skytten skulle vara till höger, då får man skytten i det här huset och bilen här. Och sen eftersom krocken är här så skulle det då implicera en hastighet på bilen på 300 km i timmen, vilket är omöjligt. Så den lösningen kan uteslutas. Det som återstår är då denna. Skytten till vänster, då får man skytten här på vallen och bilen här. Och detta stämmer perfekt med vad en faktisk lönnmördare skulle ha gjort. Och då får man en hastighet på bilen på drygt 200 km i timmen. Vilket stämmer perfekt med vad en livvakt skulle ha kört.
Och det här är en del som säger att det är att köra för fort. Nej, det är inte att köra för fort. Om man gjorde något fel så var det att köra för långsamt. Bilen kunde gå i 240, men 200, 205, 210 i den här kurvan, det är ungefär lagom hastighet. Det är en väldigt bra väg, det var lite trafik och han har en väldigt värdefull last, Lars Vilks, som har varit utsatt för ett flertal mordförsök. Så att köra 210 km i timmen här, det var helt rätt om man nu skulle köra den här vägen. Han hade ju kunnat köra en annan väg och det kanske hade varit bättre. Och det kanske också hade varit bättre att byta bil och inte köra med en så lätt igenkännbar bil. Men det är en annan fråga. Detta är analyserat i del 1 av analysen, part 1. Part 2, del 2, tar upp en detaljanalys av ljudet. Och genom den detaljanalysen har jag försökt analysera vilket sorts vapen det var som används. Och det visar sig att man kan komma fram till inte bara att det var en kaliber 50 BMG, eller som det heter på svenska 12,7x99. Inte bara att det var den kalibern, utan också vilket vapen det var. För det första kalibern, för det andra att det var ett repetergevär och inte ett halvautomatiskt gevär. Det ser man. Och man kan till och med se vilket det var. Det finns så väldigt få sådana gevär på marknaden. Och av en tillfällighet så hittade jag en video där just det geväret, ja, flera videor där just det geväret används. Och man kan se att det stämmer på det geväret. Och sen kulan. Ja, det som är självklart, det som alla som vet någonting om lönnmord av den här sorten. Alla skulle ha valt Raufoss kula. Det är det självklara valet. Men i alla fall så gick jag in och kontrollerade om ljudsignaturen stämmer. Och det gör den. Så det är i korthet detta. Men när ni nu är här på min kanal så skulle jag vilja be er om att ni subscriber och följer med vad som kommer att hända här. I våras i februari så åkte jag ner till Colombia. Den här satellitbilden är därifrån. För att spela in en YouTube-kanal om situationen i gränsen, det farliga gränsområdet mellan Colombia och Venezuela. Men jag blev kidnappad av ELN-gerillan, en terroristklassad gerilla, och hållen kidnappad 2 månader. Och vad som hände då, det kommer jag börja berätta om i videor som kommer på min kanal. Så följ min kanal och bli den första att lära dig vad som hände när jag var kidnappad.